Paralympiska spel 1992. Men det är fortfarande tveksamt om man kan ha med de här ryttartävlingarna, fälttävlingar, dressyr och hoppning, som är de olympiska grenarna. Och då kan man, beroende på en hästpest som är mycket smittsam, och det är alltså belagt med förbud att för hästar att förflytta sig överhuvudtaget inom Spaniens gränser och definitivt inte utanför. Vi får väl se vem som i så fall skulle rycka in. Det kan väl möjligen bli Tyskland, England eller möjligen Italien. Knappast Sverige. Det här är alltså Greg Best från USA som gjorde 4.38 igår. Framträdande på Gem Twist. Ja, silvermedaljör från olympiska spelen i Seoul. Med både målen i det här ögonblicket och lite jämnare belysning. Apropå Seoul, menar du? Den här gurren i Amerika, George Morris, han anser att just det här ekipaget är fantastiskt. Att Greg Bests erfarenhet är ganska stor i det här laget. Alltså en aspirant till världsmästerskapet som vi ser här nu. Igår, men det är väldigt fort. Ja. Tick bra. Inte så farlig minuspoäng tack vare det. Nej. Det var som Michael Whittaker. Här är han felfri i alla avseenden. Både vad gäller tid med 3 sekunder till godo och på banan. Och står kvar på sina 4.38 från igår, vilket är tredje plats. Många amerikanare på... Amerikaner ska vi säga. På läktaren. Ja, nu har vi Ulrika Edin som ska komma och göra sitt bidrag till att få upp Sverige i något sådär. Tack till de stora nationerna, fast det är inte så lätt.